kära vänner, välkomna tillbaka till min kanal och ett datapack som är knasigt. Ja, men vi kör alltid knasiga grejer. Ni ser nu att det är ett hål vid mina fötter. Och vad är det här för någonting? Ni vet ju, jag har satt på tumnageln och titeln. Ni vet vad det handlar om. Varenda steg jag tar spånar en kista under mina fötter. Och i de kistorna ligger det episkt loot from hell and beyond. Så, vi tar en titt. Vad har jag här för någonting? Snöbollar. Vi har en klocka. Det kan ju vara bra att ha. Soul sand. Nja! Weakness. Nja! Tror inte det, va? Men lite plankor kan man alltid ta. Det är ju trevligt. Kul vi ska ha det. Men vi tar ett steg till. Åh, en till kista. Den var tom. Också tom. Jag tror ska de vara tomma. Vi ska vara skit i dem ju. Om vi går så här. Där! Tänkte väl. Så. Chainmail armor! Flint and steel. Lite mat. Ja, lite mat där också. Det är bra. Sadel kan vi ta också. Ska vi se vad det är. Soul torch. Wolf spawnägg, tackar, tackar. Vi fick en fortune pickaxe och unbreaking svärd. Vi har pilar, mycket bra. Och vi hade också en sköld. Det var ju episkt om något. Titta, kan vi få en hundkompis här? Tio ben. Jag gav den 10 ben och den blev inte min kompis. Du är inte min kompis längre. Inte från början heller. Campfire ska vi ta med. Hjälm bra att ha. Och lite mer pilar och en yxa. Golden, nej tack, det är bra. Golden Night Vision tar vi såklart, det är ju alltid bra. Jag kan stå här typ och klara hela spelet känns som. Fire protection. Det är inte så här OP-loot utan det är verkligen så här, det är lite random grejer bara. Lite random shitabaloo. Så, oh, Netherite shovel. En crimson door. Respawn anchor, det är bra. Enchantment table, lite obsidian kan vara bra att ha. Vi kan ta med snöbollar i och för sig. Det har vi guld också. För snöbollar är bra i Nether har jag lärt mig. Då man kastar dem på Blaze. Jag tror att de dör av Blaze nämligen. Eller att de dör av snöbollar. Vi tar med typ alla maträtter som vi har. Alltså, vad är det här? Lantern så skit. Men vissa grejer var det var inga grejer i kistorna. Det var lite fjompigt. Guardian spawnägg bucket kan vi ta. Jag behöver ju typ inte lämna spån. Jag kan bara stå här och samla massa skit egentligen. Nej, vart det så. Ja, men då tror jag vill nog gitta lite tror jag. Alltså jag kan stå hela dagen och bara titta i alla kistor. Vi kan göra fler golden carrots om vi gör så här. Jag behöver inte ens röra mig, jag kan bara titta runt så här. Och så gör vi golden nuggets av er. Och tar den och så får vi mer golden carrots. För det här är riktigt bra mat. Det är sjukt bra. Vi behöver liksom inte ens... Alltså det här är ju sinnessjukt, en båt. Där tar vi istället. Pilar tar vi. Ho behöver jag inte. Ja, det blir bra. Yxa. Ska vi prova igen här då? Raw salmon cookie. Mushroom stew. Alltså jag kan stå hela dagen som sagt. Bara titta i de här. Men vi... Oh! Damn girl! Jag har inte fått något jättebra svärd än så länge. Gast! Säng är bra. Så det känns som att man behöver inte det liksom. Vadå, wood? Jag tyckte det såg ut som en Netherite pickaxe. Iron axe har jag ju, stensvärd har jag där. Pilar tar vi där. 49 pilar, alltså vi borde kunna ta oss till Nether. Bara genom att öppna alla de här grejerna. Gold chestplate. Nu är jag skyddad i Nether. Soglin. Rockets! Betyder det också att jag kanske kan få en elytra? Det vore ju epic. Riktigt epic om man kunde få en elytra i det här. Som i alla andra så här OP-pax. Vadå? För det ligger inte någonting i vissa. Ta de där torcherna istället. Det var lite dumt faktiskt. Att det bara låg i vissa. Det är inte så kul att titta när jag bara öppnar kister kanske. Men så här det får bli. Konduit. Coolt. Konduit. Vad hade jag för skor då? Den där tar vi dem istället. Så vi går ett tag så ser vi vad som finns. Vad du vad drygt var det man gick så här. För du spånar så mycket kista under fötterna. Det är bra att de inte laggar heller. Jag tror inte kister laggar så mycket när man har dem så här. Vad händer när jag går här då?
Vad händer när jag simmar till exempel? Ja, det blir under fötterna i alla fall. Men jag kan simma ner. Det var ju bra. Det här spelet är så knasigt. När man har kört det här i 100 år, då uppskattar man verkligen alla de här knasigheterna som folk hittar på. Titta här. Ah, vi kan titta lite mer. Lapis ska vi ta. Guldblock, tackar, tackar. Unbreak, nej, hade du den där, ja. Stäng har vi. Vi har ju vårt på det torra nu. Det här är ju asbra. Lavabucket också. Sponge. Ta med spongen om vi behöver tömma något. Nu har jag jättefullt i mitt inventory. Så det betyder att vi måste röra oss. Och var ska vi gå? Vi går... Jag har ju inget speciellt mål nu, utan... Vi skulle kunna försöka ta oss till Nether på något vis. Och antingen då om vi går ner i min källare där leviga celler. Upp, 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 upp. Vi fixar lite järn här tycker jag. Så lite bättre armor. Vad behöver jag för armor? Jag har ju rätt bra... Den här skulle jag kunna byta ut. Chainmail boots. Till järn istället. Det finns inte järn här va? Jag kan ju få boots här i och för sig. Rätt nice. Var det någonting? Var inte jag den här kistan nyss? Vet inte. Tycker de var någon som gick mot mig? Jag visste inte vad det var. Jo, sådana ska vara med. Behöver kanske inte dig. Okej, vi gör så här. Jag pillar runt lite bland alla de här kistorna. Och sen får vi se vad jag har åstadkommit för någonting. För jag tror att vi kan ta oss in till Nether faktiskt. Och leva rövare där. Det jag är på jakt efter nu är faktiskt guld. Och vad ska jag med guldet till, månntro? Jag ska göra netherite-grejer. Men jag behöver även järn. Och jag har ju liksom inte sett något järn. Jag har öppnat ganska många kistor där, som ni kan se. Men något järn har jag inte sett till. Så jag funderar på om jag ska gå till byn. Börja gräva i deras grejer. Det är den här 64-torch. Det är inte det enda som jag har fått. Utan kolla liksom, jag har en netherite ingått. Den har jag gjort. För jag hade guld och fick sån här ancient debris. Som jag... Hej. Som jag smälte ner oss där. Här har vi Fire Aspect svärd. Med sharpness. Oj, oj, oj. Nej, vi gör så. Vi går till byn. Och just det, jag lärde mig nyss att om jag till exempel öppnar en kista här då. Och sen går jag på den en gång till. Då försvinner grejerna. Så det är därför en del var tomma. Här är två guldblock, det är nice. Var ska jag lägga dem då? Alltså, jag har så mycket skit här nu. Som inte är skit egentligen. Varför gjorde du så att det försvann? Jag vill ju ta den där kistan. Bla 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 bla. Wah, wah, wah. Nej, vi gör så här. Vi går hit. Och så ser vi då om vi kan få något järn in i byn istället. Har vi någon snubbe? Typ blacksmith kanske? Den där kan vi få järn av. Den där gubben där. Tar hans järn. Vi bygger en pelare upp. Och så spör vi på den jäken. Drämmer till en i huvudet bara. Alltså nu i och för sig, när jag hoppar från de här så kommer de bli kistor. Hörru! Damn. Död då. Så. Fick jag lite järn där. Men ingen plats. Det enda jag vill göra är en... sån där... anvil vill jag göra. Men jag vet inte vad jag ska slänga ut. För allt jag har är typ bra. 3 järn. Alltså gud vad dåligt. Det går riktigt dåligt för mig. Och hitta bra skit. Om man tänker på att jag vill hitta järn. Annars så hittar jag ju bra skit. Men vi ska se, vi gör så här. Så. Nu har jag jättemycket guld. Men alltså det finns ingen järn. Jag hittar guld. Och diamant. Och emerald. Fast inga diamanter så, utan bara järn. Vad säger jag? Diamantverktyg heter jag. Det är därför jag sa järn. Jag är bort i huvudet. Det händer så mycket grejer för mig. Den där vill man ju ta. Trident, Impaling trident. Okej, okay, jag tror att jag är... Jag kan öppna en portal. Jag behöver nog ingen järn. Vi skiter i och gör anvils. Vi skiter i det här. Så, jag har redan bra grejer. Det går bra ändå. Okej, okay, vi öppnar en portal och så går vi inte nedder. Vad behöver jag? Jag behöver ender pearls och blaze.
Och det är ju the usual stuff då, att det är så drygt att gå och fixa det. Men det, jag kanske har tur att få det direkt. Ibland spånar man ju faktiskt vid en... Vänta nu. Det här kommer inte gå. Kommer jag kunna gå in i portalen nu? Nej! Kommer jag kunna gå in i portalen? Jo, det kan jag göra, för man kan stå typ precis bredvid. för jag kan ju inte stå i här, för då förvandlas det här till kister. Och hur gör det här då? Så. Och så tänder vi upp den här skiten. Nu har jag ju fullt med grejer på mig. Vi slänger ut den där också. Den där också, det blir bra. Vi skiter här. Vi går in i nedan. Vi tittar hur det ser ut. Ser det skit ut? Nu gjorde jag det jag inte skulle göra. Ah! För tusan, David. För tusan. Så det jag inte skulle göra. Så, okej, okay, jag måste bara stå lite bredvid så här. Tills det börjar låta. Och nu, titta. Nu kommer jag i och för sig stå här i. Ah! Okej, okay, det går bra. För det jag behöver göra är att sätta in en till där. Så, vart på... Men, Vart är jag ens? Blir luften också. Jag behöver inte oroa mig för lava, för det blir kisten. Det är asbra. Nej, men jag är ju inne i någon jäkla grotta. Det är ju en ravin. En nedderravin. Kolla, jag kan gå över lavan nu, va? Nej, det kunde jag inte. Ah! Jag kunde inte gå över lavan. Jag trodde jag skulle kunna göra. Ja, alltså, nu vet ni hur det går till i alla fall. Jag tror jag är nöjd här. Jag stannar här. Det blir bra. Ni ser många kister där. Vill man klara nedder, eller klara spelet, så kan man gå in nedder och fixa Ender Pearls och Blaze Rods. Jag orkar inte. Men det finns gott om bra skit här inne. Så ta dig tid bara. Prova själva. Klara Minecraft. När ni får kister under fötterna så blir allting bra. Men jag orkar inte grinda och hålla på. Det kommer ta 40-50 minuter att fixa allting som jag ska göra. Och jag har annat att göra i livet än att visa det för er. Nu äter jag igen. Hej då! Hörs imorgon!